Hej på er! I dagens episod ska jag prata om kvintackord eller power chord som man väldigt ofta säger även på svenska. Det må låta som ett ganska enkelt ämne och många av er har säkert spelat mycket av de här 2- eller 3-strängsgreppen med grundton på A- eller E-strängar som är väldigt vanliga. Men vi ska genom att arbeta oss igenom cage-systemet, som man säger C, A, G, E och D-greppen, se hur man kan hitta kvintintervaller även på andra strängkombinationer och ibland dubblar så att det blir 3, 4 till och med 5 strängar. Och sen ska vi också testa att lägga till ytterligare en baston under några av de här lite högre kvintgreppen för att använda dem som färgningar helt enkelt. Så om det här låter intressant så är det bara att haka på. Vi ska börja här med att ta oss igenom caged-systemet. Och vi kommer göra det här i tonarten D till att börja med. Så det ursprungliga vi kan hitta är grundton och kvint här. Sen kan man lägga kvint och grundton. Så. Och sen grundton och kvint på det viset. Men vi kan också hitta en lägre kvint under den här första grundtonen. Så då har vi de här. 4 stycken 2-strängsgrepp kan man säga. Sen kan man också göra de här till 3-strängsgrepp. Eller den här med allra lägsta klang då. Kan vi också göra 2 stycken 4-strängsgrepp. Eller den här blir ganska sprillig. Den här blir väldigt mycket botten i. Användbart i helt olika sammanhang då. Nu kommer jag bara visa utan att förklara varje grej, men temat är samma. Räkna ut grundtonen och kvinten vart de är och sen kombinera dem i grupper om 2, 3 och kanske 4, kanske med 5 ibland. Den här sista i våran A-position här är lite bökig. Framförallt om man vill strumma den med alla 4 strängar. För då är det lätt hänt att man får med den här också på B-strängen. Så då får man försöka sträva efter att göra en liten imperfekt barré här. Genom att P-fingret alltså inte ska trycka ner helt rakt. Utan man får vinkla fingret lite så att det bara är A- och E-strängen som trycks ner. Och dämpas B-strängen. Men de andra 4 kommer med. Gå vidare till G-greppet. Tresträngsvarianter. Eller några 4-strängsvarianter. Här kan man faktiskt spela 5 strängar också, hyfsat enkelt. E-greppet har vi här. Klassiska. Tresträngsvarianter. Också väldigt klassisk. Eller 4-strängsvarianter. Man kan också spela den här med barré, men det blir svårare att strumma den. Eller den här då. Sista greppet är D-greppet. Tresträngsvarianter. Och till sist en 4-strängsvariant. Och den här, den tycker jag är kanonbra om man spelar i, ska jag säga, ett rockigare sammanhang där någon redan har spelat ett riff som kanske låter om man inte vill spela det exakt likadant utan för att låta bredare och fylligare kan man spela på de här. Det blir inte lika tunt som man spelar. Utan man får med kvinten där i botten.
Men man får liksom en blandning av 2 spunna strängar och 2 ospunna som gör att det låter ganska brett tycker jag. Det här greppet har jag använt väldigt mycket. Framförallt när man har 2 gitarrister då. Sen ska vi testa att använda det här som när man använder på de 3 tunnaste strängarna, så ska vi testa att använda det som färgning genom att lägga till lite bastoner. Här har vi ett grepp som kommer från den här C-läget i A. Kan man byta till ett E-kvint som alltså kommer då från G-greppet. Fram och tillbaka. Då går man från ett A till ett A, eller A5, A-kvint till A-sus 2. Ska vi flytta ner det här greppet 2 band, lägga E i basen, det blir som ett E-moll 7. Så här har vi då molltersen och dubblad liten 7. Flyttar man ett band, en halvton, och lägger D i basen, har man ett D-maj 7, för man har ters och dubblad stor 7. Och sen kan man både tersen och 7, alltså flytta allt det här ett band ner ytterligare, så får man D-moll 7. Och ytterligare ett band ner och lägger A i basen, så får man ett A-sus 2. Och uppe så har man ett A6 med dubblad ters och sen 16. Så skulle man kunna spela något så här. Snyggt sätt att använda det som färgningar. Ett annat sätt som man kan använda de absolut lägsta klangerna tycker jag att nästan komma i territoriet att det låter som man spelar nedstämt eller på en 7-strängad gitarr, för att man liksom, när man får de här kvinterna under grundtonen, det blir bara mycket mörkare och hårdare klang på den där. Jämfört med det har jag använt ibland i coverbandsammanhang när man vill låta lite hårdare än vad man kan göra med Marley Strata liksom. Hoppas att det här känns intressant och att det är något som ni kan komma att använda själva framöver. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på Studios kanal, så missar ni inte följande avsnitt i den här serien. Ha det bra! Ciao!